Där försöker den här spinacken och boven i dramat var ju... Alltså att han tog in det. Nej, men det var kul för de trimmade som tusan. Sen så bara checkade den upp och då var det ju den där längst upp. Och de var ju ett kul trick så att man håller ut. Att man jobbar med skopen med den här dacken. Det är inte roligt. Att de verkligen sitter där. Som en liten utriggare. Okej, nu har vi... Arkonan har vi fotat lite grann. Men vi har 3 båtar kvar. Ta lite... Du hänger här och så kommer du fatt. Ja, jag tror vi kan hänga... Eller här blir det mindre vind. Jag skulle säga den här... Vi skulle kunna gå upp och ta den här. För de rullar ut den här koden. Den vill jag få. Alltså det är ganska djupt för en kod. Så de har ju... Men det är kul ändå att se vad det är. De vill säkert ha lite... Feedback. Här verkar de ha släppt ut mycket